Eh, välkommen tillbaka, det är jag som heter Nick Agriam. Jag ska gå igenom en lösningsformell. De ser ut så här. De två använder man i, i Sverige. Då. Eh, och ni kan, jag härleda dem bägge två. Så att ni kan förstå när kan man använda dem. Eller när ni vill använda dem. De passar bägge två i alla fall till vilket som. Men, ska vi titta. Eh, jag ska härleda eh, Till exempel, eh, ni har x upphöjt till två, adderar med px, adderar med q, Eller lika med 0. Om du har kollat på min andra video eh, om kvadratkomplettering så den sista uppgifter, uppgiften där, B2221B, handlar om den här. Så, men jag ska berätta lite grann om detta här också. Det betyder att A här är lika med 1. Så alltså, den, Vi har ingen vi har bara ett som är konstant i x till 2. Då har man Enligt kvadratkomplettering så har man x upphöjt till två, adderar med px, adderar med q, sen subtraherar vi med q är lika med noll. Subtraherar med q. Den här blir noll, så har vi x upphöjt till två, adderar med px, sen vi skulle ta the hälften av den the konstanten och vår konstant just nu är det P som är vår konstant. Så vi ska ha hälften av den. P dividerat med 2. Uppi till 2 ska det vara. Elika med. Eh, P dividerat med 2. Uppi till 2. Så det här är med Q. Om man har gjort rätt kvadratupplateringen då så har man X. Här är med P dividerat med 2. Upphöjt till två är lika med. Jag behöver inte räkna ut den, jag skriver av bara. Minus q. Sen har man, tar man roten ur till båda. Så har jag den och den. Så har jag x adderar med p dividerat med två är lika med Plus. Jag ger lite plats för den som vi ska skriva senare. Plus, minus. Ruta ur. P, vi med 2. Och p till 2, vi med q. Här minus q. Och då har vi p, minus p, vi med 2. Minus p, vi med 2. Där är den här. Här har vi x nu då. Nu har vi hittat den första. X är lika med negativ b, dividerat med 2, plus minus roten ur. P, dividerat med 2, och poängdu 2, minus q. Den här kan ni använda direkt när ni har a är lika med 1. Eh, vi kan ta en exempel senare. Men vi tittar på nästa när den andra, den här, är också ingår i ert formelblad. Vi ska härleda det också. Eh, jo, nu är det a är inte lika med 0. är lika med 1. Så har vi a, ax i till 2, adderar med bx, adderar med c, är lika med 0. Då har man vill man inte ha a där så dividerar jag allt med a så har jag x upphöjt till 2, adderar med b dividerar med a, x. Varför vill jag göra det? Därför att b och a är konstanter och x är variabel, variabler. med c där med, c, med, c, med a. Jag är lika med noll fortfarande. Sen om vi ska byta, vi ska flytta konstanten nu då minus c, dividerat med a minus c, dividerat med a så den här blir noll nu. Så har vi x upp till 2 adderat med b dividerat med ax är lika med vi ska ge plats som sagt till den tredje är lika med eh, negativ C dividerat med A. Jag har lagt på lite platser bara. Enligt kvadratkomplettering så ska vi ta hälften av B dividerat med A. Så B dividerat med A. Hälften av det i kvadrat. Det gör vi också här. B dividerat med A. Hälften av den. Hela den där i kvadrat. Eh, I i bruktal så har vi a b, d, d, a, a, b delar dividerat med cd så har vi egentligen AB b multiplicerat med d. Det där med c, alltså vi tar inverse av cd. Eh, då har vi d det, dividera det med c stället och sen tar vi multiplikation där vi exakt samma här. Just nu har vi a som är Ehm äh, nämnare för 2. Så har vi x uppdelat på 2 adderar med b det Där och med ax adderar med. Så har vi b uppdelat på 2 är b uppdelat på 2 och sen har vi a uppdelat på 2 r a uppdelat på 2. Men däremot har vi 4 då. Därför att 4. 2 upp till 2 är 4. Så har vi exakt samma här. B upp till 2. Dividerat med 4a upp till 2. Minus c dividerat med a. Så om jag förlänger den här med 4a då så att det blir samma nämnaren. Så. Då har vi den här vänster led blir det. X adderar med den som är inuti, har vi B inuti parentesen, alltså 2 A i kvadrat parentes i kvadrat och höger led blir det B upphöjt till 2, subtrahera med 4AC dividerat med 4A upphöjt till 2. Om vi tar ruten ur till båda nu då. Ruten ur till båda. Ruten ur till bo, båda. Där. Så den här blir, jag skriver på nästa sida då, nej, på andra sidan. Andra hälften kanske. att med 2 A är lika med Positiv, negativ. Ruten ur B upphöjt till 2. Minus 4ac dividerat med 4a upphöjt till 2. Om jag kan bara göra så här då. Om jag har, här har med b dividerat med 2a är lika med. Då också b dividerat med 2a. Så har jag, Den här är 0, så har jag x kvar. Gör negativ b dividerat med 2a plus minus 4a, rutan ur av den. 4a upphöjt till 2 blir det 2a också. Men den där uppe kan vi inte ta rutan ur av den, så kan vi göra så. Så. b upphöjt till 2 minus 4ac. det har vi hittat också den andra. Eh, andra eh, formen då kan vi använda. Ni kan också naturligtvis sätta in eh, en täljaren i allt i en och samma då, Så att Det bara är bara två av som nämnaren den. Men eh, vi följer den som står här i, i ert eh, formelblad. Så, so, jag ska ge exempel till nästa video. då.